Den 26 maj så är det dags. Det är det EU-parlamentsvalet. Det är ju då hela EU som ska rösta om EU-parlamentet. Mm, och den som annat för sig den dagen kan förtidsrösta från och med idag faktiskt. Så det här ska vi tala mer om nu tillsammans med Anna Nyqvist från Valmyndigheten. God morgon och välkommen. God morgon. I stort då, hur skiljer sig EU-valet mot de andra svenska valen? För väljaren så tror jag att det är betydligt mer som är lika än som skiljer sig åt. För att lagstiftningen är utformad så att valen ska vara likadan, att väljaren ska känna igen sig. En skillnad är ju att det är val, just som du sa, i 28 medlemsländer samtidigt, vilket innebär utmaningar med samarbete och informationsutbyte länder emellan. Det är också en skillnad att i de svenska valen så har vi samlad valdag för riksdag, kommun och landsting. Och det gör att omfattningen på valet till Europaparlamentet är ju betydligt mindre. Så det är färre kandidater, färre partier, färre valsedlar. Men i stort utformningen av hur man röstar, den är likadan, så där ska väljaren känna igen sig. Mm. Men Sveriges valsystem har ju fått kritik för att andra kan se vilka valsedlar man tar. Men det ändras i EU-valet, hur då? Det är ny lagstiftning till det här valet. Det är den viktigaste ändringen för EU-valet. Och det handlar om att valsedlarna ska vara avskärmade. Det ska vara en skärm eller en avskild plats kring valsedlarna så att inte någon behöver se när du tar din valsedel. Du tar ju bara en valsedel i det här valet, eller du ska bara ha en valsedel när du röstar. Så att då, det kommer vara små skärmar som ser olika ut i olika kommuner, för det är kommunerna som bestämmer hur de ska utformas, som skiljer av valsedlarna. Det ska i alla fall vara skymt så att man inte kan se vad någon tar. Ja. Vi fick ett pressmeddelande här alldeles nyss att statsminister Stefan Löfven ska förtidsrösta idag. Och det här innebär att ingen kan ju se då vilken valsedel som han väljer. Men när statsministern och andra går och förtidsröstar, då ska man ha ett sånt här röstkort med sig. Det ska ju alla ha fått. Jag har inte fått något. Hur bär man sig åt då? Då vänder du dig till Valmyndigheten, går in på val.se. Där kan du beställa ett så kallat dublettröstkort. Och i väldigt många förtidsröstningslokaler kan du också få ett sånt utskrivet, men inte alla. Det är olika över landet beroende på internettäckning och sådana saker. Så men kan man inte bara komma med sin legitimation? Räcker inte det? Inte när du förtidsröstar, för att det som skiljer förtidsröstningen från röstningen på valdag är att din röst förvaras tillsammans med röstkortet. Röstmottagaren tar ditt röstkort och ditt valkuvert och lägger det i ett fönsterkuvert och försluter, klistrar igen fönsterkuvertet. Och det gör man ju inte på valdagen. Så att om man förtidsröstar så behövs röstkortet. Men har du inte ett röstkort, gå in på val.se eller ring till valupplysningen som är öppen och få ett, eller i din förtidsröstningslokal, om det är så. Just det. Men slutligen bara, Anna, om man då röstar i förtid på EU-valet och sen så ångrar man sig, för man hänger med. Man kanske tittar på våra utfrågningar här i Nyhetsmorgon, så ångrar man sig. Kan man göra det då? Ja, det finns något i vallagen som heter ångerröstning. Och den innebär just att på valdagen så kan du rösta en gång till eller ångra din röst. Och då när vallokalerna stänger klockan 21 så bockas förtidsrösterna av i röstlängden. Och då tar man bort din förtidsröst och det är den du har lagt på valdagen som räknas. Och här skulle vi genomtydliga, man får inte ångra sig efteråt sen efter valdagen. Det är väldigt bra, det är ingen ångervecka på det. Tack snälla för att du kom hit. Tack.